Tjenare! Idag är jag ute i skogen igen. Idag har jag ett nytt recept. Torsk med pesto. Låter det gott, så häng med! Ja, som sagt var, idag ska vi göra torsk med pestosmak. Lite gräddig sådan. Ja, mina recept är ju oftast gräddiga, så att det får ni nog stå ut med, för jag gillar maten sån. Så vi får börja med att kicka igång elden här då, va? Kör vi bushboxen. Nu börjar det bli lite vår och lite farligt ute, så att då får vi försöka ställa den på en sten. Jag hittar en fin sten här som jag har grävt fram här, så vi inte... Där blir det rätt bra. Och så har vi lite virke då. Det har jag ju förberett hemma. Som vanligt. Och en lite fetare bitar i botten. Där har vi två jättesmå. De kan vi lägga på efteråt sen. Då har vi ju de här bomullspadsen. Så öppnar man upp dem lite så här. Den var öppnad. Lägger den där. Tar man tändstålet. Oj, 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 vad det börjar bli slitet. Där tar det sig. Och lägger vi på en sån här vax... Vaxgrejsemojs. Och firestarter av något slag. Vi chansar på att det räcker med en sån idag. Jag brukar köra två för säkerhets skull, för att det inte ska krångla. Ja, det ser ut att ta sig. Veden är torr och fin. Jag har den hemma. Tillsågad och färdig.
kaffepannan. Vi ska se om vi hittar någon vatten också. Då har vi här. Till detta idag då behöver vi ju en tallrik att äta på kanske. Här har vi maten då. Denna som ska tillsättas sen är lite olivolja. Det gör vi precis innan vi häller på vattnet. Hur jag fixade till det här receptet idag då va? Det kommer en liten länk, inte en länk, här kommer en liten, hur jag gjorde detta. Titta på det. Så där, då ska vi ta och hälla i lite olivolja. Enligt mitt recept där ska det vara en tesked, men det är inte hela världen. Vi kör i en skvätt bara, så där. Det är ju för att peston ska få sin fulla effekt där. Peston var ju den första delen i det lilla klippet. Och sen kom hur jag blandade ihop allting och då la jag ju i peston. Jag hoppas att jag har fått peston att smaka. Ja, någorlunda exakt som den ska göra, men ja, jag har försökt så gott det går. Och ja, för jag hade tänkt att ha haft vanlig pesto som jag hade köpt i en burk. Men så läste jag på burken att det här håller ju sig inte. Man kan ha det om man är på en kortare tur, då behöver man inte ställa sig och göra den här peston. Men ja, så det här hoppas jag håller lite längre då, jag kan ju inte lämna några garantier, men en vecka eller två. Det borde det ju klara ute i skogen. För det är ju lite olja i nötterna och ja, men ja, jag har gjort så gott det går. Det blev en väldigt god rätt när jag provlagade denna. Då ska vi se om vi ska dricka lite kaffe också medan vi väntar sen när det här sväller. Härligt med att det börjar bli vår. Mycket fint ute nu.
Helt vindstilla och klarblå himmel. Ja, det är en fantastisk tid som väntar här. Så där har vi kok på vattnet. Åh, icke en god liten eld. Ska vi fylla på vatten här då? Det är bäst att göra det här nere så att det spiller i knät. Här är det ju potatis och fisk då, så det behövs ju av vatten. Så att det kanske kommer lite närmare så ni ser. Så att det täcker och lite extra. Cirka 3 deciliter. Ruskar vi så att det blandar sig väl och fint där. Tar vi ur luften. Jag vill lägga i den i vedpåsen där. Så håller den värmen lite extra där. Så får den ligga här i solen där. Gassa lite. Då ska vi ha oss en slurk kaffe också. Nu får ju detta svälla i kanske, ja, åtminstone en kvart i alla fall för att potatisen ska bli bra. Fisken är ju rätt svår att få riktigt mjuk och fin också. Men en kvart cirka. Kanske 20. Man får känna lite på påsen. Skulle man upptäcka att det blir lite torrt, då tar man lite till vatten bara. Jag sparar lite vatten där för säkerhets skull. Jag ställer det där. Jag behöver inte dricka så mycket kaffe. Jag har druckit kaffe hemma idag med. Åh. Kolla den elden, vad fin den är. Fantastiskt. Ja. Ska vi se här hur det går med kaffet. Och det har runnit ner där. Tar jag lite skvätt kaffe och väntar en kvart. Så syns vi när det är klart. Åh, icke ett väder. Här i solen kan man ju nästan ta av sig tröja. Lägger vi den på maten där. Då håller det värmen lite bättre. Ja, det var skönt. Det var första gången i t-shirt ute i år. Oj. Ja, då syns vi om en liten stund. Så det. Nu har det faktiskt gått nästan 15 minuter. Eller 14. Kolla vi här. Ser ju gott ut. Ja. Det blir bra. Då har vi faktiskt att hälla upp detta i en skål idag. Så blir det lite festligare. Och när jag är ute så tar jag alltid mitt kaffefilter och lägger i den här påsen också. Så får man med sig skräpet hem på ett fint vis. Oj, oj, oj. Det här ser gott ut. Lite pesto prickar här. Inte alls tokigt. Mm. Så kan man ju variera sin pesto. Det får man ju välja lite själv. Detta är ju bara en grund liksom. Så kan man ju ha mer basilika eller mer parmesan eller vad man nu vill ha då. Det är bara en grund liksom, så får man krydda lite efter eget tyck och smak också. Mina recept är ju inte exakta. Man får ju känna efter lite själv hur man vill ha det.
så ser det ut att bli någon skärpa, va? Väldigt gott komplement att ha med sig ut. Det är svårt att komma på fiskrätter. Lämna gärna några mer förslag nere i kommentarerna. Ja, käka lägga upp detta och så går jag vidare. Så ses vi om en stund igen. Mm. Ja, då var man mätt och belåten. Där man tar en liten promenad här i skogen igen. Jag har inte sagt det, men jag är ute i Björkehov och går lite där. Jag har freebasat lite på spåren där. Jag hittar ju i skogarna där, så att säga. Jag har ju varit här ute i skogarna sedan jag var liten. Så att jag går inget speciellt spår idag. Men jag följer de här. Emellanåt är vi på de här 6,7 eller vad det var. Och 1 var 9. Ja. Ja, jag har ju gått båda spåren, så det finns ju andra filmer där. Kan ni se på en länk där. Ja, fantastiskt. Det är så underbart här i skogen när det är så här fint väder. Fåglarna börjar kvittra riktigt och allt vaknar upp. Såg några myror till och med. Fantastiskt. Och jag vandrar på lite här. Så där, då går den här lilla turen mot sitt slut. Det var kul att ni ville hänga med. Och gillar ni det så gör en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Det kommer ju fler sådana här goda recept och sådär. Och en del små vandringar och ja, även lite matlagning hemma i på min altan. Ja, det var allt för idag då. Tack så mycket. Vi ses i nästa film. Ha det bra så länge. Hej, hej.